Hejsan och välkomna till del 2 i kortmakeri med Bo Bunnies fina papper Somewhere in Time. Det som är gult och ser ut på baksidan. I del 1 gjorde vi detta kortet och jag sätter en länk till den videon under i den här beskrivningsboxen som är under denna videon. Men där blev ju papper över. Inte så mycket. Ett halvt papper, också den biten. Så jag har förberett med cardstock i Basil Admiral. 3 stycken vita kortbaser A6-storlek. Så jag tänkte att jag skulle i alla fall få ihop ett papper så det räcker till 3 kort. Jag har fortfarande samma dekorationer, lite spets och band och snör och så här som jag hade till det kortet. Så då startar jag med kort nummer 1.